Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Littlewood här på kanalen. Mustache, det är jag som är Danne och idag så jag har kört några dagar till. Vi har byggt några få grejer, några grejer. Vi har investerat i lite olika saker, lite uppdateringar och sådär. Men först och främst, jag har äntligen fått tag på någonting till att odla. Det var onions och det var jättebra, jag fick sådana grejer. Men sen så har jag byggt ett litet café. Och det är kaféet, då får man ta gratis kaffe, vilket drömställe va? Och då kan man tänka så här, bara, vad är det jag vill levela upp idag? För de här grejerna, då levelar man upp just den grejen. Just nu måste jag hålla på med woodcutting, jag måste få med massa mer trä. Så tänker jag att om man tar hazelbrew så får jag plus i trä, vad det nu innebär. Så tänker jag att jag måste, för allting behöver trä för att uppgraderas nämligen. Så då måste vi ta med någon kompis och så ska vi ut och gå i skogen. Det är det enda vi ska investera. Jag har också byggt ett museum här. Så det var ganska kul, för det är också så här, man ska investera och sådana grejer hela tiden. Och det var så bra, för här står det liksom, ja men här inne har jag något jag kan landa in just nu. Här kan jag lägga in en grej, jag vet inte vad det är för någonting. En onion, ja precis, blup. Så, och så kan man bli mer och mer grejer. För mer grejer jag fyller i det som mer sådana här specialpengar får jag. Sådana här dues eller vad det nu heter. Jag är bra i det här spelet, det är bra grejer. Och sen så lärde jag mig att man kan bygga såna här grejer i varje hus. Och så kan man ha som requests. Då man, ja men jag vill ha det här, jag vill ha det här. Och så vill jag ha ett hus nära det här och så här. Så då kan man få bättre vänskap och mer grejer. Fick jag lära mig snabbt. Okej, mailbox. Oh, du levelade upp i farming. Här får du, potato. Okej, inte potato och inte tomato, men en potato, det är bra. Fancy plank, dewdrop, sucker. Drew a coin, all right, coolt. Okej, okay, så ska vi se, då måste vi måste plantera de här nu då. Mortero. Det är bra att plantera lite allt möjligt så vi kommer kunna investera. För den där växer om och om igen, vilket är awesome. Jag tror att jag är med, kan hon följa med? Laura, följ med i vi ska ut och hugga i skogen. Det kommer att bli awesome, Laura. Laura, för guds skull. Nu ska vi gå och hänga, Vi ska gå endless for, det här kan man också uppgradera, har jag märkt. Och då behöver vi också wooden planks. Allting behöver planks just nu, som sagt. Så vi ska gå ut i skogen, hugga ner alla träd vi kan. Och det kommer att bli awesome. Och lite andra grejer också kanske. Vi tar en tredje nu för den här gången, jag vet inte. Okej, okay, så se först om se de coola grejer och sen så kanske jag klipper medan jag hugger ner allting. Någonting i vägen. Ja, det var weeds, okej. Dewdrops, awesome. Dirt. Jag hittade i en väst, bara en liten låda med dirt. Smuts. Okej, okay, jag hugger ner massa träd. All right, jag hugger ner så galet mycket träd. Och kan man inte göra så mycket mer. Man har bara sin limiterade energi, så nu måste man gå direkt och sova och sen så kommer nästa dag och så händer det massa grejer och nu lever jag upp som in i bomben just bara i den. Jag måste också gå in i tusan. Jag glömde bort att jag måste gå in i kaféet och se om man har sålt grejer där också. Och jag glömde bort att sälja vanliga grejer också. Ja, men vi har ganska mycket sådana där dewdrops just nu, så det är ganska gött. Och den här grejen är också byggt för mig själv, då kan jag också ha lite egna quest, ja. Det jag behöver göra nu är plocka upp carrots och plumberries. Plumberries växer jättesällan, så det är lite synd att det är just den, men nu är ju den klar i alla fall. Med carrots. Awesome. Och sen ska jag bara ställa mig och gissas, det här var lite pilligt så. Jag ska bara ställa mig och hugga upp trä resten av dagen, tror jag, eller hugga. Kapa heter det kanske. Det är level 20 woodcutting, det är ju ett crazy bananas. Åh, vi borde hänga mer, Laura. Ja, från Laura. Tre wood, tack så mycket. Oh, metroid. Åh, hittar du en metroid? Okej. Okay. Bra, Laura. Och kolla här, allting växer, vad fint. Allting växer. Där var plumberry. Jag kommer ta ett evigt nu, kan bli klar med den där uppdragen. Ja, men det är lugnt. Vi ska gå in och se om det är något quest jag kan göra här. Nope, jag har gjort alla. Och här behöver jag planks, uppgradera my office. Och ska vi kolla praise, vi har praise just nu. Plus lite bättre, awesome. My town beauty. Det är några grejer som händer här när man har gjort den här town square som jag gjorde här nere. Det har hänt nog typ måndagar händer det här. Och ibland är det som en sorts quest, vilket jag tycker är ganska roligt. Men det är också väldigt svårt. Så det ska vi ska vara uppmärksamma för nästa gång. Okej, okay, vi ska sälja bara massa carrots som är många av så. Och så tyvärr går vi in hit, måste gå in och kolla läget. Innan vi levelar upp massa grejer, jag kanske borde ta den här, för man får ju dubbel XP, det var det jag märkte. Man får dubbel XP när man gör saker som de här levelar upp i. Farming, gathering, woodcutting, fishing, bug catching. Ja, det var inte matlagning alltså, eller woodcutting.
Eller jag woodcutting bar där i och för sig. Men jag vill ha inte gathering, farm. Farming hade jag ju där nu. Ja, men jag dricker kaffe bara för att dricka kaffe just nu då. Som jag. Jag måste vara bättre på att göra det första man gör då, kanske. Nu ska vi säga. Hej, de har köpt några grejer. Bra, men nu ska vi först snurra in. Nu har jag ju onion. Upps. Vänta. Och sen snurrar vi in den. En av varje. Och så snurrar vi in ägg. Och tillägg, varför inte. Och så prövar vi att laga mat på det. Leaky muffin, perfect. Och bubbly dragon. Jaha. Inget mer då. Tar vi en sån och sån. Och så tar vi en sån. Ups. Och så tar vi en sån. Nu då. Ska vi ha med? Mellow fish cake. Gosh darn it. Okej. Okay. Vi gjorde massa olika grejer här i alla fall. Ja, det finns olika grejer. Kan jag mer jag kan göra? För jag får uppgradera mitt köket här nämligen. För då behöver jag just nu plain bricks. Och för det är det man måste hitta alla de här grejerna att uppgradera. För då kommer jag bli mer maträtter sen nämligen. För tusan, det är det jag vill göra. Om jag tar några bricks, kan jag göra bricks först. Okej, här är de. Jag hade bara en. För jag är en sten, det var inget bra. Fast behövde jag inte fem och jag hade fyra. Eller vad stod, behövde jag fyra och jag hade noll. Jag måste kolla, det är lite svårt att förstå ibland. Hej, jag hade fyra och behövde. Oh my god, vänta, är det nog det nu eller är det under construction? Okej, imorgon så kan vi... Eller nästa som behövs när vi har tre för det, jag förstår inte. Men vi ska ändå gå hit och så ska vi nu bara level up. Vi ska bara stå och så woodcutta. Håll in. Crazy. Digi. Det här är hälften av spelet för övrigt. Man står bara och gör såna grejer. Men det är ganska mysigt också. Och bara springa igenom och göra så mycket grejer som möjligt hela dagarna. Perfect. Kan vi göra... Och min XP, okej, bra. Jag levelar upp lite grann allting. Jag har ett hus nu jag inte kan bygga. För att... Tusan. Men... För att det är, så att säga, det är en killes hus jag inte kan bygga. Men han behöver en massa special. Där, han behöver fancy bricks. Då kan vi gå till gruvan. Vi går bara till gruvan och hugger upp massa blåa grejer. Det blir awesome. Kan jag prata med dig också tvärt? Kompliment. Åh, tack! Jag ger folk komplimanger, det är min grej. Vänta, vad var det där? Ja, det enda jag har kvar där nu är just blueberries. Det tar ett tag att levela upp den, men... Yeah! Kolla, bug kanske nästan level 10. Men det var inte vissa grejer här som man... När man hade level 10 eller var det level 20 man kan öppna vissa lådor. Ja, men när vi är farligt bort så ska vi kolla det. Oh, vänta, ska vi se här. Han red mail. Sourpuck. Okej. Tack så mycket. Och Sourpuck Tree, all right. Och så Plumberry, tackar. Okej, det var ett träd. Kan jag bygga några fler träd? Eller får jag det just nu? Jag kan det. Okej, okay. Ja men då ska vi... Då bygger vi den... Var ska vi ha dem då? Jag vill ha lite fint med de här träden. Så man ska kunna ha dem bredvid hennes... Hennes hus här. Jag byggde häxans flytta hit upp. Och bygger dem... Oj, vänta. Om jag bygger dem hos henne kanske sådär. Det är det snyggt. Sen måste... För nu kan jag bara ha 10 stycken fruit trees. Så då måste man uppgradera det i town hall. Det är därför jag vill uppgradera det lite grann extra också. Så vi behöver massa sten nu. Så. Lilith, blir du glad nu? Ta. Åh, hej Danne. Åh, tack så mycket för att du bo här i Mustache. Jag kan inte kontrollera mina emotions. Men det känns tryggt att vara här. Okej, okay. Hang out. Ja visst, häng med mig. Vi ska på äventyr du och jag. Ska vi se. Så då går vi först och tar... Vi ska ha stone. Vilken är det då? Mining. Yeah. Awesome, men först ska vi ta den här också. Så vi har en potato. Då kan vi göra mer mat sen också. Onion. Och så tar vi de här. Det är massa grejer man måste hålla koll på. Men det är lite kul också. Vad kan vi sälja som inte används ofta nu då? Jag använder ju aldrig de här hittills. Den lär ju komma nu snart. Du behöver dem där i tiden, så jag bara tusan. Ja, det är lugnt. Vi ska nu till Dusty Caverns. Och då ska vi hitta... Ja just det, vi kan först kolla de här lådorna nu. Ska se om vi kan lägga in de här. Level 50 mining behöver man.
Okej, okay. Det var 50. Ja, jag tänkte det. Det var lite lågt kanske annars. Ja, här kan man också uppgradera. Man kan uppgradera caverns. Gain double the amount of dust when mining. Om den är trestjärnigt. Ja, man kan få några plankor för det. Det är lugnt. Det bjuder jag på. All right. Men det är de här jag vill hitta. Och så fick jag 3 XP nu per styck. Det är ju jättestor skillnad. Eller ja, jag vet inte om det är 1 eller 2 egentligen. Bonk, bonk, bonk. Så tror jag att jag bara kan gå ner en gång i grottan nu. Så att jag får vara lite försiktig här. Åh, oh, så fanns det ju ingenting i den här grottan. Tusan, det var inte så bra. Okej, okay, ja, men det är fortfarande vad det är. Vi får bara gräva runt lite igen. All right, måste ta så mycket som möjligt av den här. Och så, dig. Okej, okay, om vi går ut nu. Kan vi pröva att gå in igen? Nej, det stänger igen. Okej. Okay. Tusen, för det här ute kan jag inte ta saker. Nope. Ja, vilken fin sten. Ah, ja. Okej, okay, då kan vi få lika gärna fara hit bort. Så ändå är jag ute på äventyr och håller på att gräva runt. Okej, okay, så vi ser. Det här var 50 också då, antar jag. Vi ska kolla. 50 gathering och 50 woodcutting. Tusen. Ah, ja, men det var det. Hej, jag har med mig Lilith. Hon är min bro nu. Åh, oh, monster. Håller borta från dem. All right. Jag gör det bara. Okej, jag vill ta den grejen. All right. Så. Det är lite kul när man får ut för allt i och med att det verkar vara helt randomly generated. Så är det så kul att man vet aldrig vad det är i de här skogarna och allting. Vilket är ganska nice. Men jag springer igen där. Vi klipper till slutet av det här området så. Easy peasy lemon squeezy. Just det, så kanske jag kan uppgradera det här. Det kan jag också. Bra, för nu sen allting behöver samma ordning där. Lite skumt egentligen, men det kanske är bara för att det är inte helt slätt att spela det än. Det är fortfarande i alfa, beta, omega, jag vet inte. Och så det är mycket som inte är helt klart än, men man känner att det blir väldigt mycket på gång. För man kan ju hitta mer med grejer som de vill ha i varje rum också. Jag uppgraderade lite grann i något av Daltons rum. Jag ska visa. För han visste att han ville ha vattentema, tydligen. A rare slime bear. Wait, what? Vad stod det där? Ah, precis. Nu blir det någon sorts event där i mitten, vad det innebär. All right, det är Friday. Så ska vi se vad det är för event. Eller så kolla. Först kolla här. Jag vill tacka för att jag får bo här i Musashi. Det är så trevligt. Lilith gav mig 200. Ja, det var fint. Tack så mycket, Lilith. Vi ska uppgradera här. Först ska vi ta farming. Tack så mycket. Jag ska uppgradera där. Vi ska ta den här och kolla vad som står. This content is not available. Ah, det har inte kommit än. Det kommer komma mer, som sagt. Det är vad de menar det här spelet. Det är som flup. Yeah. Pop, oh, pop, oh, pop, oh, pop. Awesome. Dalton! Åh, hej Danne. Åh, det är en väldigt special dag idag. Ryktena säger att om du plockar slime idag så är det 1% chans att det kommer på perfekt slime apple. All right. Vi ser, i hans hus så då till exempel, jag hade fått tag på en aquatic team, alltså vattentema. Så han vill ha en bookshelf och så vill ha en ocean bed. Så kan jag gå in här och kolla i building mode. Och så decorative. Nej, det är inte det. Så gå in essentials. Adventure share. Vill han ha en plain bed? Var det som han ville ha? Jag ska kolla. Nej, det är bookshelf. Han vill ha ocean bed vill han ha. Ja. Och så ville han vara bredvid general store. Så det är ju här liksom så. Man har lite koll. Oh, här kan vi köpa nya grejer. Ska vi uppgradera också? Vi kan uppgradera lite grann. Vi gör det. Nightstand. Där köper vi. Och så det här. Bookshelf. Det var det jag ville ha. Vad är det här för någonting? Slime apple. Okej, det är en vanlig grej. Plain brick. Sure. Vi har just nu pengar över sten. Jag klarar med dem där. Det är lugnt. Men då kan han faktiskt ha en bookshelf. Vad bra. För då kommer vi få ännu mer poäng där då. Ska vi se här. Nej. Tables. Decorative. Bookshelf. Det får vara där. Så. Då blir han glad. Ska vi se, vad har det här nu då? Yeah, då fick vi 100 dewdrops här. Så det handlar 2 stycken adventure shares. Har inte jag adventure shares? Jag ska kolla, jag tror jag hade en massa såna här fräcka grejer ändå. Adventure shares. Yeah. Okej. Okay. Kan man vrida den på R? Det kan man. Fast jag ska gå på sidorna, okej. Okay. Ja, men då kan det vara längs väggen så här. Så. Awesome. Kolla, här går ju bara framåt. Yeah. Okej, så kan man trycka åt sidan här, det kan man inte. Man måste bli klar med ocean bed först. Coolt ändå. Dalton, är du glad nu? Komplimang. Åh, tack Dan, du är så snäll du. Ja, ibland.
Ibland så händer det. Alright, ska vi uppgradera lite. Vi måste köpa lite, måste fixa lite stenar här också. Just det, för det var fancy här jag ska ha. Fancy bricks, det är sådana som man behöver för att uppgradera det huset. Eller, för köpa hans hus. Så jag tänker mig att imorgon tar jag en dag till där jag bara går ut och gör de grejerna. Ah, uppgradera det här, lika bra. Det är min större chans att hitta random cool stuff då, tror jag. Det man uppgraderar saker och ting. Vi ska se, vad är det då? Oh, nästa nivå. 150 drops. Sure, det kan vi göra. Jag tror jag passar på att göra så här. Vad bra. Men jag gör så. Det är som så kul att man har som bestämt ungefär vad jag ska göra nu i typ 2 dagar. Jag måste hitta mer stenar, jag måste höga upp dem och så ska jag bygga hans hus. Det är det jag ska göra. Sälj här. Awesome. Vad ska vi sälja för att den här gången? För nu är det de här grejerna man inte sälja. Man vill sälja sånt här som är extra. Typ lite morötter, det använder jag inte så där mycket av. Sen den har sånt där. Så det blir jättebra. Måste passa på att gå in i här i, vi har sålt dig. Mycket grejer. All right. Jag gillar ändå att man säljer mat här också. Vad är det vi har som är nytt här? Sourpuck. Jo, det är de som, de planterade vi. Okej, och så var det potato. Ja, vi kan plocka och försöka lägga in. Vi prövar lägga in lite av allt de här nya grejerna nu. Kan vi få in ett av varje? Det kan vi definitivt. Så ser vi kan laga mat nu. Bubbly Dragon, Leaky Muffin och ingenting mer. Okej. Lägg in. Jag måste fiska, ser jag. Det här är inget bra. Mellow Fish Cake, yes. The Egg. Det är sån, sån och sån. Okej, vad är det nu då? Inget nytt. Tusan. Ja. Det finns någonting att säljas där i alla fall, det är bra. Någonting spännande. Vi ska ta bort en grej. Måste göra fint för tusan. Alright, vi hoppas nästa dag. Ja, det är lördag, fantastiskt. För då kommer det komma nya grejer i att kunna köpa upp en våra dewdrops, tror jag för mig. I read mail. Det går upp i level 10 farming. Varsågod. A potato! Awesome! Okej, du, det var inte dåligt alls faktiskt. Först sån här, tackar. Och så ska vi se här. Nej, just det, jag måste plantera så här. Glömmer alltid bort det, att det är en grej. Vi ska se här. Potato. Bam! Jag borde ta bort en sån här nu, tror jag. Och ta bort en sån där också. Och så sen så får vi, har jag, kan jag lägga in, det kan, ja. En sån. Och sen potato till. Awesome, det får lite mer variation på grejerna. Okej, så det som jag ska göra idag var, vi måste ju fara in till skogen, definitivt. Vi ska ut med mining. Mining. För det är bara, vi måste göra det. Och det är coffee shop. That's how we roll, yo. Vi har 1600, alltså det är inte illa, tror jag. Jag har ingen aning. Ska vi sälja de här? Ska vi se, vad kan vi sälja för någonting som i weeds använder vi inte så mycket av hittills. Det här är frågan om man kommer ha de här till någonting. Jag har faktiskt ingen aning, det här är rare items, liksom. Jag kan sälja dem ganska mycket, men jag tror att jag vill ha kvar dem faktiskt. Just det, jag har också hittat, jag fick ju en silverglav av en random snubbe som jag träffade i skogen. Det var lite weird, men jag säljer lite dirt, bara för att sälja. All right, vänta, vi ska ta med en kompis. Ta med hans, kan vi ta med han? Det är han som Ash som jag vill ska flytta in i stan, det kan vi inte göra än. Okej, jag tar dem här just nu. Jag kan ta allt igenom allt, varför inte? Jag behöver inte oändligt med. Just det! Jag glömde bort den där extra som är där nere också, men här har vi kan köpa nya grejer nu. Plus 5 dewdrops found when hanging out with Ash. Det är awesome, jag kan inte hänga med han än, men vi tar ändå. Känns, det ökar chansen att hitta 2 fler träd. Kolla, vi köper upp massa med grejer nu. Uppgradera my office för tusan. Här, uppgradera. nej, jag förlorar all min energi. Laura, står i vägen. De där träden inte vuxit klart än, okej, bra. Då tar jag med mig, du får hänga med. Willow, häng på. Alright, så vi ska ut till mine igen. Den här kan uppgraderas. Jag kör, allt som jag kommer i närheten av, jag bara uppgraderar det här. Men det behöver vi fancy bricks, det var det som var grejen igen, ja. Tusan. Fancy bricks, okej. Här är fiender, håll oss borta från dem. Nej, men här fanns ju inga fancy bricks. Det fanns ingenting. På riktigt, För det är Ashes hus, han som vi fick uppgradering för nu. Om jag uppgraderar honom så får jag ännu mer dewdrops när jag går omkring och gör grejer. Det fanns inga fancy rocks här bakom kanske, är det någonting där? Nej, det var en vanlig sten. Tusan.
Åh, det var ju jättedåligt. Åh nej, au, au. Jaha, jag åkte bara ut. Åh nej. Åh, jag fick ingenting då. Det var ju jättedåligt. Åh, så irriterande. Ah, ja, men tusan, då måste jag göra en till dag där jag springer in och letar. För jag vill bara ha hans hus, det är så mycket begärt. Okej, okay, det är Farmer Day tydligen, vad det nu innebär. Det är massa events här verkligen tiden, det gillar jag. De verkar ha lagt till till mycket grejer som händer hela tiden. Vad är det här någonting? Jag är inte klar, okej, okay, bra. Då går ni här. Boop. Farmer Day! Så först kolla här. Oh, Monark fick vi bara. Tack så mycket, Babsi. Och Minnow, tack så mycket. Och kolla nu, allting är inte vuxet upp samtidigt. Jag dricker kaffe först. Jag ska uppgradera vår farming. Eller vill vi det? Jo, vi gör det. Vilken är farming. Där är farming. Fluffy. Awesome. Okej, okay, jag ska ta de här grejerna först. Oh, i och för sig, undrar om det här ger mig någonting. Om det är en grej liksom. Happy Farmer's Day. Buy some vegetables and harvest your crops today for double experience. Oh, eggplant. Det ska vi definitivt köpa. Och corn, japp. Potato, varför inte? Ja, men vi köper allting. Säkert, okej. Okay. Jag köper allting bara för att... Det här var ju jättebra. Så får man dubbel XP då. Wow! 5 XP där nu. Det är ju bra som helst. 7! 15! What? Okej. Okay. Vi ska göra så här nu. Vi ska ta bort... Den och den. Jag fick ju 2 nya grejer här nu. Eggplant. Eller fick... Och corn. Yes. Oh my god, yes. Det var ju jättebra. Massa nya stuff. Awesome, okej. Okay. Vänta, vad är det mer? Åh, oh, de där, de måste kolla de där berries också. Nya grejer hela tiden. Det här är verkligen min sorts spel. Vi är så himla taggad. Så, du vet, kan inte han följa med i skogen? Vad tusan? Farmer's Day, han gillar inte Farmer's Day. What? Men du gillar ju matlagningen. Jag till och med satt i ett hus bredvid taverna för att tycka så nice med matlagningen. Okej, ingen vill följa ut i skogen och eller i grottan och döda monster. Det gör vi för inte, men... Oh, vi måste laga mer mat, okej. Eggplant. Vi snör in starpack. Vi snör in golden bell. Vi snör in potato. Cabbage. Vi snör in den. Potato. Onion. Peach cut. Ja, ah, så ja. Hej! Tiny cake! Awesome! Alright. Så in den. Så in lite grann av allt. Så. Ah! Alright, det är lugnt. Vi har några nya grejer i alla fall. Awesome! Det är bra. Det går fort. Det går fort att få allt möjligt här. Jag gillar det. Visst, vad kan vi snarare in som har mycket av? Vi har så mycket av sådana verkligen. Morötter och cabbage. Det är det för det jag odlar mest av, så det är inte så konstigt. All right, så ska vi gå upp och kolla. Ah, de här är det som jag har som main quest att plocka, så jag plockar dem. Ska jag hinna ut i skogen med min energi? Jag tror vi måste göra det faktiskt, men jag ska gå in här först och kolla om det är något vi kan kukulera. Kukulera den här. Ja, brick. Det är det verkligen värt, tror jag. Och så kollar vi här. Nej, vi har inga mer wishes. Tusan. Ja, det är lugnt. Det är mycket spring, men nu går okay. Vi måste ut i grottan. För tusan! Kan vi uppgradera den här så vi kan få det nytt ställe? Unlocks Port City Delusia. På 3 stars. All right. Nej, vänta. Oh. Dusty Caverns. Kan få ut själv, det är lugnt. Det är synd, man kan få några extra dewberry. Ja, där har vi. Så, 3 stycken. Åh oh, nej. Vad var i fred? De här dödar mig. De slänger ut mig direkt alltså, om de kommer åt mig. Oh. Det fanns ju verkligen ingenting. Jag vill bara ha de där blåa, för det är de vi behöver för att bygga Ashes hus. Oh, magic wood. Nice, bara sådär en liten... Nej men, Patrik, låt mig vara i fred. Jag spelar spel, Patrik. Alright, ska vi se, vart tar vi? Nej, okej. Okay. Den där kommer att attackera mig. Han får bara... Nej. Okej. Okay. Oh. Spring! Oh, oh, oh. Nej! Nej! Tusan! Åh, oh, slängde ut mig. Kan jag uppgradera caverns? Ah, jag har inte råd, jag måste ha mer bricks. Nu behöver vi mer av allting igen. Långsamt fram går vi verkligen. Okej, okay, så mycket behövde jag med de där bricken för att bygga hans hus. Så kolla. Han behöver... Jag behöver wooden planks nu också. 8, så har jag 4. Okej, okay, ja, men jag har huggit ner mycket träd också för mig. Så vi får kolla först här det som är
interesting. Den här, jag har inte råd, alltså jag har inte råd med någonting. Jag har verkligen inte pengar alltså. Eller inte, jag har inget material, jag måste ha den där blåa. Irriterande. Ja, det var det. Vi tar en dag till. Måndag är en bra dag. Så säger mining blev bra, tack för lite sten. Eggplant, tack så mycket Lilith. Och lite dewdrops, awesome. Okej, okay, vi säljer vidare här. För dewdrops är verkligen material som man behöver hela tiden. Vi bara fortsätter sälja någonting hela tiden. För att alltid få lite. Ooh, teter vi mer av. Okej, okay. Det här vill jag inte sälja. Det är rare stuff. Nej. Åh gud, nej, jag vill inte sälja mina bra grejer. Jag vill sälja lite så halvdana grejer. Sånt som man kan få mycket av. Så, perfect, nu känns det mycket. Alright, så vi måste ut en gång till. Vi måste hitta sten. Jag vill verkligen bygga hans hus. Mining. Tack så mycket. Det spelar ingen roll. Dalton, du ska, Dudley menar jag. Hang out. Ja, jag följer med. Det är bra, vi får ut i grottan. Åh, lite grejer. Okej, okay, bra. En sån i alla fall. En, på riktigt en. Det var en. Kom igen, har jag bara så sjukt otur med det där eller? Hard dog otur jag har. Nu är nästa dag. Det är nästa dag igen. Jag kör på min grej. Tusans elände. Åh, jag hittar aldrig någonting. Jag vill bara ha de där stenarna. Det är så mycket begärt. Jag vill bara kunna att Ash ska få ett hus. Ash ska få sitt hus för tusan. Okej, först måste jag säga att nu levelar jag upp min farming däremot. När det ändå är att allting växer var tredje dag eller vad det är. Åh. Så jag måste ha den farming ability som man levelar upp den lite igen. Så, bra. Okej. Okay. Och sen så nu tror jag att det är Tuesday, tisdag, så det kommer mer plain lamp. Och jag ska köpa upp massa nya grejer. Aqua lamp, bra. Det kommer han vilja ha. Cobalt table, jättebra. Och vad är det här då? Leafy bed. Jag får lite dewdrops! Åh nej, jag har för lite dewdrops. Jag måste sälja grejer, jag måste plocka på mig. Tusans elände. Åh nej, har jag råd nu? Det har jag råd. Bra, gå tillbaka. Jag måste samla ihop så man får det på tisdagar i alla fall. Så man har köper upp alla grejer. Bra, perfect. För tusan. All right, det är bra. Willow, du ska följa med mig. Vi ska komplimang. Åh, tack så mycket. Ja, det är bra. Häng med mig. Det är bra. Vi ska först sälja. Tusan. Vad har vi att sälja som inte är important? Ja, onions. Jag har många onions. Golden bell. Peach cut. Bra. Jättebra, vi ska ut i grottan. Willow, du är inte min turgubbe med mig. Oh, jag hittade Magnusett där, det var ju schysst i alla fall. Men ändå, Willow, för tusen. Du ska ge mig tur, var det min tur? Jag har ingen tur, jag hittade noll stycken stenar. Willow, nej, jag måste köra igång till. Okej, okay, så här är det. Jag vet att jag har gått väldigt fort nu hoppar jag fram väldigt, väldigt mycket en gång i taget hela tiden. Men jag vill verkligen att jag ska bygga klart Ashes hus i det här avsnittet. För det är det enda som jag vet som bygger vidare progress i det här spelet. Och det är som det är kul att man får lite progress, men det går långsamt fram verkligen. Oh, får jag bli klar med det här nu? Det kan jag också göra i och för sig. Yes, för då är jag klar med den biten faktiskt. Och då får jag nya sidequests i alla fall. Det är kul, det är bra. Då ska vi in och kolla det först innan jag gör något annat. Yay! Boink! Yay! Fick vi 100 dewdrops, awesome! Collect dirt, okej. Okay. Harvest hops. Pick 5 fruits while hanging out with Willow, okej. Okay. Peach cuts. Read piece of mail, okej, okay, bra. Jag ska först gå och hämta Willow. Willow! Vi ska plocka frukt tillsammans, det kommer att bli fantastiskt. Du och jag, Willow. Åh, du är så snäll, du Danne. Ja, men jag är, sån är jag. Häng med mig. Först ska jag läsa brev. Okej, någon som gillar min cooking. Bra Dudley. Bra där. Trevligt att någon gillar det. Och ska vi plocka lite frukt. Ni hänger med Willow. Men vi ska definitivt ut en gång till i den nedres grottan och se att det finns någonting jag kan göra där. Jag vill bara. Oh, det är det. Bra. Jag vill bara göra Ashes hus. Är det så mycket begärt? Jag vill Ash ska ha någonting som sover, stackaren. Han sover ute på gräsmattan nu. Det är inte coolt. Vad har vi att sälja? Har vi någonting att sälja? Vi kan sälja några sådana. Nej. Jag sitter okej, sälj sådär, det blir bra. Snart har du ditt hus klart. Okej. Ja, du kan bygga. If you build this structure, det avstavar på. Man kan bygga en quarry. Okej. Okay. Bra Ash, så de kan hjälpa oss att bygga mer grejer. Fantastiskt. Men vi ska ändå ut och bygga. Vi måste bygga hans hus. Så han måste sova. Vad är det här för någonting? Random grej. Dewdrops. Tack. Awesome. Okej. Okay. Inte illa.
Vi ska bara, jag måste först kolla här eftersom vi har sålt någonting. Vi har sålt lite grann. Två grejer, awesome. Man får hela tiden doodrops från, all, från höger och vänster hela tiden, det är fantastiskt. All right, nu går vi, vi ska ut i grottan. Nu måste jag, någonstans måste vi ha den där. Vi kan inte slänga ut med den, inte. Nej, fy. De där kom, går, slår de mig så åker jag ut. Ah! Okej, okay. Nu ska vi se. Kan vi hitta någonstans, Finns det någon, där har vi en, bra. Åh. Oh. Någonting, jättebra. En grej. Kan vi hitta någon grej till? Jag vet inte hur många jag behöver, men hur många jag är uppe i. Jag tror jag är fortfarande för få. Jag får magkänsla för det, tusan. Nej, det är för få förmodligen. Vi måste bara kolla. Tusans elände. Okej, okay, vi måste bara, kan vi gå ner den här? Det kan vi, bra. Då får vi tillbaka, nu måste vi bara bygga lite igen. Vi måste se, vad är det vi behöver? Build mode. Objects och sen sådär, vad behöver han? Vi behöver två plankor till och så behöver vi tre stycken fancy brick. Okej, tre stycken. Oh, har vi tur nu? Jag lär inte ha det. Vi prövar, kom igen. En, två, tre. Oh my god, vi hade tillräckligt, vad bra. Ash, vi ska få ett hus. Hurra! En, två, tre. Oh yeah. Okej, Ash, var ska han ha? Han kan ha sitt hus här och så kan jag bygga en quarry nära hans hus också så blir han glad, för det är säkert det han vill ha. Gör vi så, och så bygger vi Ashes house. Kan vara här. Yeah! Ska vi kolla. Ashes house, bra. Och så ska vi, i Ashes house ska vi börja, ska vi bygga en desk där, så jag kan kolla vad det han vill ha. Du ser. I wish my house was 16 spaces within the smelter. Oj, så bredvid det där huset där nere. Hmm. Okej, okay, men då ska vi göra så här. Då ska vi flytta runt igen. Då gör vi så här. Ash, your wish is my command. Så ja. Nej! Oh, irriterande. Så gör vi så. Och så gör vi... Jag tror det kan rymmas där faktiskt. Vi gör så här. Move. Så gör vi så här. Flytta upp den. Så. Där kan det vara. För då är den verkligen bredvid och smälter. Då får han verkligen vara nöjd, känner jag. Och så rymmer vi till och med ett hus till där ifall vi skulle vilja. Då kan vi göra så här nu. Och så ska vi se här. Vad får vi nu? Får vi... Yeah! Fick vi lite dewdrops på grund av det. Awesome! Okej, okay, men jag vill... Nej, det är lite tajt med huset. Dumt byggt så här egentligen, men... Så kan det vara. Här ser vi en quarry. Har vi råd med en quarry? Det var jättedyrt. Det ska se, där har vi den. Åh, det ska vara ännu mer fancy bricks! Nej! Åh, nej! Okej, okay, ja. Nu behöver jag 10 stycken sådana. Åh, nej. Det är jättemycket. All right. Ja, men det får jag bygga vidare lite sen. Jag kanske kan samla upp lite grann mellan episoderna. Det är inte omöjligt att jag bygger upp en liten bunk med det. För det här är det någonting väldigt lugnande med att köra spelet. Men jisses vad länge jag spelar in. För att jag ska hitta liksom mycket, mycket mer content. Men det är kul. Det är någonting väldigt kul med det här. Jag hoppas verkligen ni tycker det här mysigt i alla fall. Skriv vad ni tycker om den här lilla miniserien. Vi får se hur mycket jag spelar. Jag har ingen aning. Men det är kul i alla fall. Och så vi ses i en annan episod. Till nästa gång, det är jag som Dano. Hej då!